come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. Come, my enemy, come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. Come, my enemy, come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. Come, my enemy, come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. This is hardcore shit flowing through my veins. I'm going insane. I got a lot of thoughts in my brain. There's too much depression and using of a weapon. My thoughts will speak for me if I just let them. And I will fire them straight at your face. There's no denying, I will never change. I'm the same old kid on the block, not firing glocks, not throwing those shots, I'm just dropping it hot. I'm not living on my own dreams. All I wanna do is to crush the rap scene. My place is the first place, your place is blazing. From the fire I spit, you know that I'm amazing. I'm just doing what I'm supposed to, not living my life according to what those do. But I won't lose, that's why they hate me. All these rappers out here wanna face me. Come, my enemy, come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. Come, my enemy, come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. Come, my enemy, come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. Come, my enemy, come, come, my enemy. I got this real hard shit that you gotta see. Jag kör det här. Ja, men här är lite spännande. Det är inget bra, tror jag, skämt åt spaden. Nu är det, du vet, skidan kommer fastna där om vi drar bakåt. Nej, vi måste fram bakåt. Ja, men då måste vi bakåt så vi kan få upp skidan. Vi kan få upp bägge skidorna. Hur fan skulle man ta sig över här då? Ja, det är ingen bekymmer. Fan skulle jag... Ja, bara, är det ingen bekymmer? Ja, men vi bor här. Jag är tveksam. Filmar din jävel. Lägg i backen så drar vi då. Vänta, vi ska röka först. Hör du, tändan? Vänta, vi ska röka först. Vänta. Det ska bli en norrman, moring och furudaling. Ja. Toffe, kom nu. Jag vill också ha en, så kan jag hålla på samtidigt. Vill ni? Men nu är den här, det kommer ju ha en skig kanske. Stopp! Jävla dyrhår! Ja, du är illa skidan då. Vad är det? Vad är det skit? Den finns inte! Måste ta på handen här. Här. Ta på koppens hand. Bara inte ha sett en skidan om grisen om det där håller du. Nej, men nu ska vi ta tag i varsin skida och lyfta dem. Ja, men lämna tag på skidan. Men jag... Backa jättelite till! Det måste bli bra! Det där hamnar ju också under det. Ja, vi hittar med axlarna. Hoppa då! Ah! Det är det där. Är det kul? Det är kul. Vad händer nu då? Vad gick det på film? Ja. Jag filmar också. Hoppe! Men någon måste ändå ner med handen, jag orkar inte. Dra den bara rakt igenom. Nu ska Albin lacka fram den. Men du, vi vickar upp skoten. Kunde. Om någon går ner och trär repar igenom skivan. Ja, upp nu med det. Hej, jag tänker släppa fast mig ner, det kommer jag ut. Lite omkring kallt och har varit. Det är därför vi har inte ens här. För nu har jag kämpat mig för det. Ja, jag är då klar för att jag Marcus inte skulle åka med i alla fall. Men, vad fan, vad kom du hit ryggsäck? Tänk om något jag letar bara på, fan vad dumt. Ja, jag har haft David bara på hela vägen. Ja, men har du satt fast det som jag har gjort det? Nej. Det är ju bara ett bevis på hur bra man är. Jävlar, då är det då. Fan, korvjävel. Gick det då, Erik? Jag hoppade där i slutet.
Alltså vi gick ju mesta delen. Nej, ja, du ja. Ja, jag får fina kvar. Ja, vi har en båt här. Ja, men nu är jag klar. Har du varit lätt då eller? Jag vet ju fan inte hur mycket bensin jag har. Har du en tändsticka? Nej, det har jag.